Välkommen till min kanal igen. Jag kommer skriva två personer i kommentaren, alltså beskrivningar, så ni vet vem det är. Det är först är min pojke och sen är det min kompis som gjorde den här. Vad ska man säga? Den här kanalen. Nu fick jag fram orden. Så om ni skulle göra det skulle jag bli jätteglad. We were staying in Paris to get away.